Alla jag möter har en egen uppfattning om Ingmar Bergman. Rubrikerna om hans utbrott och demonregi är många genom åren. Stämmer mytbilden? Lika många människor talar ju om hur hans magi och kärlek kan få vem som helst att nå långt över sin förmåga. En som känner honom bättre än någon annan är vännen och skådespelaren Erland Josephson. Under 25 år har de haft ett ständigt pågående samtal. Mitt möte med Ingmar Bergman och Erland Josephson kommer att handla om livet, döden och kärleken. Då är du nervös? Ja. Ja. Jag trodde jag var mer. En stund senare kommer Ingmar Bergman till studion. Jag tänker på våra telefonsamtal inför inspelningen. Men hur skickligt han regisserat även mig. Vi har diskuterat bakgrundsfärg i studion, stolar, antal kameror, ljussättning och ljud. Och så har han önskat Bragokex och svart vinbärssaft i pausen. Kan vi minska överljuset lite grann, för att annars så... Nu kan vi bara ta bort den här monitorn eller släcka den. Och på något besynnerligt sätt har jag uppfyllt alla hans önskemål. Det blev röd bakgrund istället för svart, hårda stolar istället för mjuka, kex och saft. Vi ville ju inte riskera att demonregissören blir på dåligt humör. Men först, vad säger han egentligen själv om ryktena kring sin person? De här ryktena om, dels är det gammalt som hänger kvar. Jag var ju argsint som fan alltså i mina yngre år. Jag menar, jag blev arg, jag kommer ihåg en gång rasande och i en radiostudio och tog en hel väska med, det var en ganska tung väska för den var full med gamla 78-varvsskivor och slängde väskan genom glasrutan. Jag blev så förbannad. Och jag bar mig väldigt illa åt och var väldigt obalanserad. Men numera när jag så att säga tappar, eller de sista 20 åren när jag tappade kontenansen i samband med arbetet, så uppfattade jag ju det i så oerhört hög grad som en fadäs i min yrkesutövning. Jag tyckte plötsligt att jag hade misslyckats i mitt yrke. Därför att jag tycker det är viktigt, otroligt viktigt, att i den här fantastiska, märkvärdiga miljön som en filmateljé eller en tv-ateljé är, där det är så många olika sorters människor som ska arbeta tillsammans, så är det väldigt viktigt att där finns en mild, jämn, lugn, munter, stillsam, oneurotisk arbetsatmosfär. Men hela tiden drivande. Så att det inte är någon som kroknar, ingen som känner att nu så är det slut eller nu orkar vi inte. Jag tycker att språket mellan skådespelare och regissörer är väldigt kodat. Det är signaler, väldigt mycket signaler och sådär. Och man kan säga att flera, Ingmar också, och Alf Sjöberg också, och Molander ska inte tala om. Men det kostar på sig ett utbrott med ganska regelbundet mellanrum alltså. Och alla skådespelare tar det här och vet vad det är för någonting.
Och jag menar, du hade så kallade pedagogiska utbrott en gång per De pedagogiska och Alf Sjöberg likadant alltså. Nu tänkte man, nu är det den dagen eller nu är det inte den dagen. Det är klart. Men de som talar om det här eller sprider de här legenderna om mig som är knasiga. Men det är oftast människor som inte har haft med mig att göra, som inte har jobbat med mig. Mm. Skådespelarna talar ju alltid i intervjuer så väldigt väl om Ingmar. Om arbetet och alltihopa det där. Och det retar naturligtvis en massa folk som förväntar sig lite mer. Men det är väl att det har skapat rubriker när du för länge sedan klippte till en recensent på Dagens Nyheter och sådana där saker som har blivit stort. Ja, men det var ju alltså då inte, det var ju inte något temperamentsutbrott ifrån min sida. Det var ju helt och hållet genomtänkt ifrån min sida. Att jag tänkte det, jag såg ju honom, han satt snett framför mig. Så tänkte jag det att, för han hade följt med rätt många år då. På ett ganska svinaktigt sätt. Och så tänkte jag då och det var en generalrepetition, att om jag nu haffar honom i pausen och klipper till honom så slipper jag honom resten av livet. För sen kan naturligtvis inte tidningen för skams skull låta dem recensera längre mina föreställningar. Jag var chef då, blev uppringd av Dagens Nyheter och frågade hur jag ställde mig till det där med fysiskt våld på teatern. Det var ingen av de mer lätt besvarade frågorna i mitt liv som jag fått. Kritikerförbundet hade också ett sammanträde där, så där fick man ju inte göra. Och jag tycker egentligen att varför skulle man inte göra det? Om jag man minns har att jag sa att verbalt våld är lika läskigt som fysiskt våld och ännu värre. Om man är utsatt för det verbalt våld i en stor dagstidning år efter år, så kändes det ganska skönt. Alltså. Förresten så klippte jag aldrig till honom, utan han blev så jävla rädd så han satte sig ner redan innan jag hann. Jag tog honom i rocken och så liksom försvann han ner i rocken och så satte han sig mitt ibland en massa notställ. Det var hela grejen alltså. Så att, och sen fick jag betala 5 000 spänn för det var någon kvinnlig åklagare som ville göra sig ett namn på det där. Och det tyckte jag det var värt. Men sen började den här kritiker som väl förstod situationen, han började då till exempel, eftersom han inte kunde skälla på mig, började han ju skälla på Erland. Därför han visste att Erland och jag var vänner. Jag hade några barn och närstående som sysslade med teater. De angrep han. Så att jag måtte han brinna i helvetet. Den mannen hatar jag trots att han är död. Jag hatar inte så många människor, men det gör jag fortfarande. Det var en... Ja, det för honom förlåter jag aldrig. För att gå tillbaka till din chefsroll på Dramaten, Erland. Hur var det att vara chef över Ingmar? Ja, för det mesta var det ju väldigt roligt. Jag hade Ingmar där och jag hade Alf Sjöberg där som var en annan storartad regissör. Och det byggdes ju in i huset en dialog mellan Ingmar och Alf omkring föreställningar, omkring skådespelarna och så här. Sen var det ju väldigt mycket det där att de ansåg att Ingmar bestämde allting. Men det gjorde han inte, för då hade det inte sett ut som det gjorde. Bättre eller sämre vet jag inte. Men jag menar, det var ju också under, jag var ju chef 66-75 och det var under den här nödvändiga demokratiseringsprocessen som teatern gick igenom. Men det var inte så lätt att vara chef i det där tumultet. Ja, och sen gäller det ju att man man kan inte bli omtyckt av alla som chef. Man måste... Och jag svarade alltid, jag tyckte att de sa att Ingmar och Alf bestämde allt och hade för mycket att säga till om. Jag tycker de har för lite att säga till om, säger jag. Det är ju liksom... Och det var mitt sätt att möta det. Du ville att Erland skulle bli din efterträdare för du var Dramatenchef precis. Ja, just det. Jo, det gjorde vi upp. Det kommer jag ihåg. Jag upptäckte ju det att jag var ju alltså Dramatenchef i 3 år. Och, men inte var du 10 år? Du var i 3. 3 år, så jag.
Sa du det? Ja, så 3 år. Ja, men jag hör illa. När jag har då funderat över era liv så där som man gör när man läser och tittar på filmer, framförallt läser era biografier. Och jag är kvinna och jag gillar också mitt jobb, jag har ett jättekul yrke och så har jag 3 barn. Bara 3, ni har många fler. Då funderar jag ju på, som kvinna och mor så är det ju en ständig konflikt detta. Och ett ständigt dåligt samvete, var ska man, där man behövs bäst. Då börjar Ingmar skratta. För ni, alltså när man läser era beskrivningar så finns ordet pappa knappt med. Jag tror inte det finns med i era. Varför skrattar du? Du får börja. Nej, jag blir Vi lite har också många barn. Vi har många barn. Nej, men jag tycker inte jag har inte tänkt på att inte det står någonting om pappa. Nej. Eller du menar min papparoll? Din pappa då? Ja, Ja. Nej, ni skriver om era pappor väldigt mycket. Ja. Men, Ja, det gör vi men verkligen. våra papparoller tror jag vi har av Försökt. någon Tappat underlig bort. anledning har våra papparoller inte kommit med i våra självbekännelser. Nej. Nej. För ni är verkligen utlämnande och bekänner både det ena och det andra. Jaha, men det här med pappa, men eftersom det inte var någonting, det fanns någonting att bekänna eftersom inte vi hade någon papparoll. Och du kanske hade det, men jag hade väl det ändå. Jag vet inte, det där är väl en punkt antar jag. Annars skulle jag väl svara någonting lite förnuftigt. Men det är klart att det var försummat, att jag försummade mina barn. Men sen kan jag försvara mig mycket att det är inte så alldeles fel att de inte är så överbeskyddade eller alltså jag lägger mig i så alldeles för mycket i dem. Jag har ju väldigt god kontakt med dem, inbillar jag mig, men det vet jag ju inte. Men jag tror att jag har väldigt bra kontakt med dem. Och det har väl delvis berott på deras tolerans men också delvis på att jag ändå har varit intresserad av dem. Du var borta mycket under småbarnsåren, ute och reste. Ja, jag reste mycket. Mm. Det kanske de till och med har mått bra av, tror jag att du skriver något sånt. Det vet man ju inte. Det vore ju underbart om det var så. Men jag tycker, de är väldigt lite aggressiva mot mig nu när de är vuxna i alla fall. Vad jag kan säga. Men du hade inte något dåligt samvete som... Det hade jag väl säkert, men inte så förfärligt starkt. Det tycker jag inte jag hade. Jag tyckte man kan ju... Ja, man vill ju leva sitt liv också. Och de är en del av livet, men det finns ju andra delar som också vill. Och det drar jag inte in det också med dem. Och de plötsligt skulle känna att jag levde ett liv bara för dem eller för mycket för dem, skulle de bli väldigt belastade. Det kan man ju säga. Det skulle vara tungt för dem. På den punkten har det varit väldigt lätt för dem. Men sen kan man väl säga en sak också, Erland, och det är det att vi har faktiskt... Mammorna har varit storartade damer. Verkligen. Verkligen. Och ja, det kan man verkligen säga. De har aldrig pratat skit om oss. Jag menar, de sa nog ett och annat till oss. Men de har aldrig injicerat något gift ifrån den bitterhet eller den sorg och besvikelse som de kan ha upplevt. Nej, det är ingen, så vitt jag vet, har dessa damer det gemensamt. Kan man inte säga så? Jo, det kan man verkligen säga. Ja, nu måste jag fråga. Först så började du skratta när jag ställde frågan. Varför då? Nej, därför att jag vet, jag hade ett rabalder med en av mina söner och så sa jag det att jag vet att jag har varit en väldigt dålig pappa. Och så röt han åt mig. Vad då dålig pappa? Du har inte varit någon pappa alls. Och det har han kanske rätt i att jag har inte uppfyllt några som helst kvalifikationer på det planet. Det har jag inte gjort. Men då har livet och de här kvinnorna, damerna som har de här barnen med mig, de har på den punkten varit så storartade så att de har aldrig talat illa om mig till barnen.
Men det som har fascinerat mig är då att ni, i alla fall som det låter och som man kan läsa, inte verkar ha något dåligt samvete. Det plågas jag fast jag är hemma med mina barn jämt. Men ändå finns det där hos kvinnor väldigt mycket. Ja, det gör det. Men det har inte ni. Sen är det en sak som jag kanske bör tillfoga, och det är det att jag är väldigt god vän med mina barn. Och det, men du är som jag, du är djupt intresserad. Jag är djupt intresserad av mina barn, och det är du också alldeles uppriktigt intresserad. Ja, men, och det är alltså mänskligt. Jag tycker det är roligt. Och sen har det ju blivit på det sättet, och det var ju min hustru Ingrid förtjänst, att när jag fyllde 60 år så bestämde hon sig för att på min 60-årsdag så skulle alla barnen samlas på Fårö. Så kom de alla 9. Och flera av dem de visste knappt om varandras existens. Och sen har det blivit på det sättet att sedan har de haft en väldigt intensiv kontakt med varandra efter den träffen. De upptäckte att de gillade varandra. Och nu är det på det sättet alltså att på min födelsedag, oavsett om jag är med eller inte, så kommer de till Fårö. Och eftersom jag tycker det är så jobbigt med såna här stora tillställningar, särskilt som jag bara hör på ena örat, så äter de en stilig middag och jag sitter och checkar mina fiskbullar för mig själv. Alltså sen så har vi en väldigt rolig kväll tillsammans. Men de har bestämt att det är liksom en tradition, det att 14 juli så kommer de till Fårö. Tror du att det är sista generationen som kan ha det så här som vi har haft det, så beviljat av storartade överseende kvinnor? Kanske inte de finner sig längre i det. Vi kanske är de sista numren på den här cirkusen. Ja, men vi har ju på många punkter sagt det att vi är någon sorts dinosaurier i någon sorts utdöende i någon sorts utdöende djurart. Har vi inte sagt men man kan det? ju också säga, ni beskrev ju hur det såg ut, alltså man repeterade, man höll på lite sent fram på kvällen. Det var ju omöjligt att kombinera med ett småbarnsliv till exempel. Och då undrar jag, varför blev det ändå så många barn? Man kan ju tänka sig att man inser sin begränsning, det går inte att kombinera. 9 barn. Även en ganska lågt betald skådespelare kunde ha hemhjälp på den tiden. Det var en viss skillnad på det. Det fanns aldrig. Och det var nödvändigt därför att de här skådespelerskorna och våra fruar, så de stod upp efter 14 dagar efter förlossningen och var med på scenen igen. Men det måste ju ha funnits någon lust att skaffa så många barn ändå. Ja, det var liksom som någonting. Jag skulle vilja säga det att några planerade barn har jag inte. De bara blev. det blev barn. Och de barnen, det är faktiskt kärleksbarn i högsta grad. Ja, oerhört fest. Och så är det så roligt med alla de här barnen. Jag menar, jag har ju vuxna barnbarn och jag har små barnbarn. Jag har till och med barnbarnsbarn. Och jag är förtrollad av de här små barnbarnen som nu kommer trillande undan för undan. Och jag vill gärna vara tillsammans med dem, men jag kan ju bara vara tillsammans med dem en timme ett tag och sen får jag ju ta en Valium och gå och lägga mig. Alltså. Det är ju jobbigt. Men roligt. Det är hemskt roligt. Men du talade om det här med dåligt samvete och att kvinnor har dåligt samvete. Och det är typiskt att jag liksom försökte tränga bort det. Jo, jag menar jag hade en sträng uppfostran och jag var ju uppfostrad, vilket var vanligt på den tiden, att man blev uppfostrad till dåligt samvete. Dåligt samvete användes som en del av uppfostran. Och sen så var jag ju en svikare, en bedragare på många sätt och lögnare och jag gick från den ena till den andra och jag bar mig åt som en stor skitstövel.
Och till slut så blev det där outhärdligt för mig, så att jag beslöt mig för det, att jag skulle inte ha något dåligt samvete. För det tyckte jag till slut bara var koketteri. Att ha dåligt samvete för allt det lidande som man åsamkade andra människor. Som jag gjorde mig av med mitt dåliga samvete. Hur gör man då? Kan du ge något? Alltså ett dåligt samvete är en sak och skuldkänslor är någonting annat. Mm. Så att min skuldkänsla kunde jag aldrig likvidera. Men samtidigt som jag gjorde mig av med mitt dåliga samvete så bestämde jag mig för att jag skulle bli världens bästa yrkesmänniska. Att det skulle inte finnas några gränser för vad jag skulle erövra som yrkesmänniska. Så att det där hängde väldigt mycket ihop med vartannat. Mm. Att min känsla av totalt fiasko på det mänskliga planet och detta att jag ville kompensera det med att bli så bra som yrkesmänniska som det överhuvudtaget var möjligt. Så att, och det hade ju då också en hel del följdbeslut med sig. Med en oerhört stram livsföring. Noggrannhet, punktlighet, nykterhet, en massa ordentlighet som ofta blev till en pest för mina medarbetare. Att jag krävde det liksom av dem också. Vi har talat om livet, för livet är trots allt väldigt mycket för er. Konsten, teatern, filmen. Men kärleken har varit, och kvinnorna har varit en röd tråd i era liv också. Många kvinnor. Mm. Och är det fortfarande kanske? Erland ska bli sambo. Ja, det betyder mycket. Mm. Har alltid betytt mycket. Och det är klart att där har funnits konflikter och stormar och förtvivlan och glädje och hela rörelsen i kropp och själ som det är där med kärlek. Mm. Nu kommer det där med kärleken. Var det inte så du sa, Ingmar? Är du van vid att detta dras upp alltid om kvinnor och kärleken? Men det är en rätt väsentlig del av era liv. Ja, men jag har nog motstånd mot att få ut det. Jag tycker det är väldigt svårt när det blir offentligt. Mm. Det är ofta beroende på att jag tycker jag har för många svek bakom mig och till tillkortakommanden i de här historierna. Eller historierna är väldigt fel ord, men de här händelserna. Men det måste ju ha funnits härliga, lustfyllda saker att berätta också. Jag har haft en väldigt... Jag har varit väldigt kär, jag är väldigt kär, jag är ständigt. Sen är det ju ett frestande yrke det där också, därför man blir ju väldigt fort väldigt intim med människor man spelar med. Och det där med att vi blir kär på arbetsplatsen tycker jag är det naturligaste som finns i världen. Det anses ju vara så konstigt, men jag tycker det är väl helt rimligt att det uppstår kärleksförhållanden på arbetsplatser. Du har ler, Ingmar, hela tiden. Jag tänker så. Jag har alltid förundrat mig över att flickan har ju alltid varit efter. Vi har ju känt varandra så många år. Flickan har alltid varit efter Erland. Han har inte gjort så mycket för det egentligen. Jag har alltid fått jobba och när jag har blivit kär i en flicka så har jag alltid fått jobba och slita och stå i alltså. Men Erland och Sven Nykvist, de har liksom inte gjort någonting alls, utan flickorna har bara blivit vansinnigt kära i dem och jag har aldrig begripit varför. Jag har aldrig begripit hur de gör, alltså hur de gjorde. Jag har alltid fått stå i som 17, alltså jag har varit en sorts kärlekens ardennerhäst hela livet. Det där är stort, tycker jag inte som du. Jag tycker nej, men du kan inte bedöma det där. Så. Nej, det kan jag nog inte. Nej, du kan inte det. Du vet inte hur det där fungerar. Med mig har det nog varit, om du ska ha en kort beskrivning av mig. Med Bergman och kärleken så är det väl det att
Jag har alltid varit djupt förälskad så länge jag kan minnas tillbaka. Det började faktiskt med min mamma. Jag var besinningslöst kär i min mor. För att hon var så vacker. Men hon var ju då uppfostrad, lite karolinskt uppfostrad. Så att det här med ömhetsbetygelser och sånt här vidare, det fick liksom inte förekomma. Därför man var pojke. Men om man var sjuk, mor var utbildad sjuksköterska, och när man var sjuk då så släppte hon fram hela sin oerhörda ömhet. Tacka fan för att man blev sjuk ofta. Fast sen var det ju det att eftersom hon var sjuksköterska så blev man ju genomskådad alltså. Men och sen har det egentligen fortsatt hela... Fast det har ju aldrig... Om man tittar på kvinnorna i ditt liv så är det 3 år. Och så hittar du en ny... 5. 5 år? Ja. Jag räknade 3 år, Ja, okej. nej, det har varit 5 år. 5 år. Och så, då hinner man ju knappt börja. Ja, men sen träffade jag ju Ingrid. Mm. Och det blev ju 24 år. Mm. Sen dog ju Ingrid. Men annars hade det väl fortsatt. Men i och med att Ingrid bestämde sig för att hon ville gifta sig med mig så avstannade all annan trafik. Var det den stora kärleken du hittade eller hade du mognat? Ja, det var ja, den stora kärleken? Ja, nej, det var nog så att vi gifte oss, jag var 52 år och jag höll väl på att komma ur puberteten då, någorlunda. Men sen så det här äktenskapet som jag levde i sedan, som var oerhört nära. Det lustiga var att Ingrid till det yttre var så väldigt lik min mor. Det kan ha kanske haft någon sorts betydelse någonstans. Men det var ett så djupt samförstånd. Så att där fanns allting samlat. Men det roliga är, men det visar ju å andra sidan också att det var storartade flickor de här. Jag menar, jag är ju vän med alla de här flickorna. Och det har jag lite svårt att förstå, för när man läser hur du behandlade en del utav dem så är det ju lite för svårt att förstå att det fanns ett sånt försonande drag hos de allihopa. Ja. Ja, men jag tänker på din första hustru som fick TBC. Ja, just det. Och när hon är på behandling så träffar du en ny kvinna. Ja. Och bara bli övergiven under de omständigheterna på det sätt som du gjorde. Och ändå så har du en vänskap. Det var Helsingborg det. Ja. Mm. Det är rätt otroligt att de är så storsinta, tycker jag. Det kunde lika gärna vara så att det fanns väldigt mycket hat och bitterhet. Det var väl... Märker bort på något sätt den bitterheten. Skapat bitterhet omkring mig också. Men det har också verkat bort på något sätt. Mm. Och man går ju också på ett sätt igenom det tillsammans. Går inte att undvika det. Jag är väldigt vän med mina före detta fruar också. Mm. Det är 2 kvinnokarar får man intryck av när man läser om er och era egna Försöker böcker. att inte se smickrad ut. Nej. Och då tänker jag så här, men ni har beskrivit er själva som så fruktansvärt fula när ni växte upp. Du beskrev dig själv i boken Färgen. Ja, det är möjligt att det var där. Att du hade för stort huvud och rödhårig. Stort huvud, tjock, rödhårig, krullig, utomordentligt förräkning. På den tiden var det inte fint att vara rödhårig. Det blev man mobbad för. Mm. Och jag blir förvånad när jag ser bilder av mig själv att jag upplevde mig själv som förskräckligt ful. För det ses inte på bild, men jag gjorde det. Jag kände mig väldigt ful.
Och den känslan, hade den att göra med skådespeleriet, att då bli någonting, att spela älskare och roller, då kunde man kliva in i något annat? Jag spelade älskarroller i Göteborg väldigt mycket. Och det tyckte jag var väldigt roligt att göra. Det var en slags kamp som jag vann i. Det där att inte vara så oerhört generad över mitt väsen och min kropp och allt på det där. Och det var väldigt roliga år på det sättet. Men jag menar, det finns ju samma... Han ser så förtjust ut Bergman här därför att han tycker att jag... Vadå? Vadå? Jag är bara förtjust i att bli entusiastisk av det. Ja. Nej, det tilltalade också min blandning utav skygghet och exhibitionism, det där att vara på scenen. Det är väldigt bra. Jag vill inte synas eller någonting, jag vill inte höras, jag vill inte någonting, men jag ser som Isak Rynevall sa, det är en dag utan att jag står i tidningen är en förlorad dag. Man är verkligen tvehövdad där. Och för att knyta ihop det då så är det för att det är klart att jag var oerhört lättledd därför att jag var så förtjust i att bli iakttagen och så förtjust i att folk tyckte om mig. Framförallt att kvinnor tyckte, jag tyckte det att ta i, men det var många som blev det. Och jag blev väldigt kär i många också. Men du beskriver dig själv också som ful. Finnig jag var verkligen, jag såg bedrövlig ut alltså. Jag var lång, kutryggig, fruktansvärt mager. Som en negativ repa så mager. Och dessutom så var jag ohyggligt finnig. Och vantrivdes med min kropp och med alla dessa hormonstormar som jag utsattes för. Och dessutom så tyckte flickorna att jag såg oerhört komisk ut. Så att jag hade det jobbigt med tjejer. Det är ingen tvekan om den saken. När jag gick i plugget så var det jobbigt med flickor. Det var en flicka som förbarmade sig över mig. Hon var väl 14 eller 15 år och jag var väl 16 år. Och det var så det började, och hon var väldigt tjock. Hon var nog dubbelt så tjock som jag. Hon var ju inte någon särskilt snygg heller, men det var där det började. Och hon var jätterar, och dessutom så läste vi läxor tillsammans och sånt där. Och min mor som vakade över sina barns dygd, hon tyckte att den här flickan var så ful så hon kunde omöjligen vara någon fara för lilla Ingmars dygd. Men det var just precis vad hon var det. För vi började väldiga övningar hemma på hennes taskiga schäslong, alltså, som bångnade där. Men det här måste ju ha varit en väldig känsla av revansch. Den här finniga pojken som ingen som inte trodde naturligtvis att sedan då så småningom så kom ju detta till mig. Så fick jag ju jag började göra film 1945. Och då upplevde jag ju då för första gången den här intensivt, starkt erotiska atmosfären som råder. Det gjorde jag egentligen inte heller, för eftersom jag var så ung och så osäker och så rädd och kunde så lite, så var jag egentligen hela tiden så fruktansvärt arg. Alltså jag bråkade och skrek och det var ett jävla liv. Så att det var väl egentligen inte förrän efter några år när jag plötsligt började kunna mitt yrke
som den här oerhörda känslan av attraktion, av samhörighet och innanför den här magiska cirkeln som ljuset gör. Det var först senare som den kom. Och då blir jag alltid förälskad i mina huvudrollsinnehållarinnor. Och det ledde väl inte alltid till någonting, men nog var det kärt. Så blir det barn och sen så blir det en ny, och komplikationer. ny film och ny kärlek. Ja, visst. Så har det varit i väldigt många sammanhang. Men alltså det låter ju också rätt slitsamt med alla de här uppbrotten. Det kan ju inte enbart ha varit att kliva ur och in i förhållanden. Det låter ju som att det är smärtsamt. Känslor av katastrofer och ogenomträngligheter och konstigheter. Ja, men jag revancherade mot min fulhet genom att hela tiden vara lustig. Jag skulle vara rolig hela tiden. Och det har förföljt mig genom åren lite grann det där. Och det var väl ett sätt att hålla distans både mot mig själv och mot min omgivning lite grann. Att hela tiden vara skojig. Och det har gått över. Fast du är rolig fortfarande. Ja, vars. Men du använder det som ett sätt Jag använder det att som en kampen för tillvaron på något sätt. Ja, men jag är ju så skeptisk mot det där. Alla ska vara sig själv, att vara mig själv. Jag vet inte riktigt vad det består i, vad det skulle vara. Jag trivs på många sätt med att vara utan kärna. Jag ska komma ihåg att jag har sagt. Så det inte plötsligt säger jag trivs väldigt bra med att ha en kärna. Ja. Det är precis så du brukar göra. Ja. Till skillnad ifrån Erland som säger att han trivs med att inte ha någon kärna, eller vad det var du sa för någonting. Så har jag det väl inte riktigt på det sättet, utan jag upplever nog snarast det att jag har ett sjuhelvetes kaos som jag måste hålla reda på, och om jag inte håller reda på det så omkommer jag i mitt kaos. Jag skulle kunna omkomma i detta kaos. Är det därför du gillar med det här med kontroll? Och jag är då gentemot omvärlden och gentemot mig själv. Jag är oerhört planerad och kontrollerad och avskyr varje form av improvisation. Och numera så har jag ju inget socialt umgänge. Jag har överhuvudtaget inget umgänge. Sen Ingrid gick bort för 5 år sedan så träffar jag ju aldrig några människor utanför min yrkesutövning. Erland och jag träffas på teatern eller talar i telefon med varandra. Men vi går ju aldrig ut tillsammans. Vi äter aldrig en middag tillsammans. Varför upphörde det för dig? Ja, det var det att jag har aldrig haft svårt att vara ensam. Jag har tvärtom haft väldigt behov av ensamheten. Ända sedan jag var barn så tyckte jag om att vara ensam och leka ensam. Och syssla ensam. Och ensamheten har för mig aldrig varit ett problem. Och sen så de här makalösa 24 åren med Ingrid, då jag upplevde någonting så oerhört som en gemenskap. Den går ju aldrig att återskapa. Så att nu har jag återgått till den här ensamheten. Men då så till den så måste jag ju nu lägga saknaden efter Ingrid. Därför att den bär jag med mig varje dag. Men jag har inte mitt behov av att umgås. Det har inte på något sätt förändrats, utan det är noll. Men jag älskar de här stunderna på repetitionerna på teatern. Men jag älskar också ensamheten på Fårö. Vi har inte pratat så mycket om döden. Nej. Tycker ni illa om det och prata om det? Nej. Nej.
Varför skulle Det man gör göra, de flesta människor. Varför skulle man göra det? Det är ju faktiskt en realitet som vi, både Erland och jag, har anledning att betänka. Jag tänker på Strindberg som ni har gemensamt och älskar så mycket, och Oväder. Det finns ju beskrivningar av att åldras och ett väldigt försonande drag också. Parat med smärta är ju det att åldras. Och när man lyssnar på lite grann på er så känns det också som att det finns hos er. Jag vet inte om det är bara min bild. Eller att jag önskar att det var så. Att bli äldre och att man försonas med mycket så att det inte blir... Ska du börja eller ska jag? Ja, du kan börja. Jag kan fortsätta. Eller vi kan göra tvärtom. Vi skulle egentligen tala i korus här, Erland och jag. För att vi brukar tycka det att det här att bli gammal, det är ingen som har talat om för oss att det är jättejobbigt. Det är ett arbete. Ja. Och det är ett väldigt hårt arbete, och det är ofta när man känner att man avtar, när skavankerna börjar ta över, löjliga, lite förödmjukande skavanker börjar ta över, så är det, innan man har lyckats inordna det i sitt dagliga liv, så är det väldigt ansträngande. Det är ett tungt jobb att bli gammal. Det är inte så många som pratar om det. Men det borde faktiskt pratas mer om det. Att bara detta just att åldras är ett heldagsjobb. Och få sig själv att fungera någorlunda människovärdigt. Det där har vi pratat mycket om. Men ert sätt att tala om era krämpor är ju en blandning av allvar och att ni skämtar om det. Ja, det är en sorts besvärjelse. Jag tycker att det finns ju en komisk sida allting. Ja, men det är ju, om det tar en lång tid att knäppa en manschettknapp och den inte går i på 5 minuter, så börjar man ju skratta efter 4 minuter i alla fall och tycker att det här går utomordentligt löjligt. Och det är det, men sen kan jag ju säga att jag är ju väldigt ovillig att dö. Mycket mer än Ingmar. Jag vill absolut inte dö. Ingmar är mer resignerad inför den tanken än vad jag är. Men jag är ju yngre också. Inte resignerad utan det var ju så överenskommet då, till och med så vi skojade om det då, att jag menar, jag skulle dö och så skulle Ingrid sitta hos mig och hålla mig i hand, och så skulle Ingrid vara det sista jag såg. Och sedan skulle hon ta över allt det här som jag hade på Fårö och allting skulle fortsätta som förut. Och sedan inträffar detta som är väl det grymmaste som har drabbat mig under mitt liv och invalidiserat mig. Detta att Ingrid dör plötsligt. Inte plötsligt utan under i alla fall ett års tid. Och då det att nu leva vidare är för mig så oerhört likgiltigt. Jag försöker alltså att fylla mina luckor i min allmänbildning. Jag försöker att hålla ordning på mitt liv. Jag har väldigt noggranna tider. Jag stiger upp 6:00 på morgnarna. Jag arbetar metodiskt på förmiddagarna. Och sen har jag ju teatern. Jag försöker hålla noggrann ordning. Och tycker att själva levandet är tungt. Att jag aldrig ska få träffa Ingrid igen känns för mig förfärande. Alltså. Det är en ohygglig tanke. Och sen var det ju det, vet du, att
Men jag upplevde ju Ingrids närhet väldigt mycket. Jag tyckte jag hade en oavbruten konversation med henne fortfarande. Jag menar, det var inte så att hon var borta helt och hållet, utan hon var väldigt nära mig fortfarande. Men så kom då den här naturligtvis föreställningen om döden som ett vara och ett icke vara, den kom i häftig kollision med den här föreställningen. Men då får jag ju aldrig se Ingrid mera. Och då hade Erland och jag ett i och för sig ett bra samtal om det där som för mig betyder väldigt mycket, därför att Erland sa, ja, vad tror du egentligen nu då? Och då så sa jag det att jag är ju väldigt tveksam nu, men jag tror ju att jag ska få möta Ingrid igen. För jag tror ju att det finns andra verkligheter, det har jag alltid trott. Jag tror ju att jag ska få möta Ingrid igen. Och då säger Erland så oerhört klokt. Då säger han, ja men bejaka den föreställningen då. Och sen har jag gjort det. Det här med att dö, det är inte någonting som jag oroar mig för. Utan tvärtom, jag tycker att det ska bli intressant. Fast där är ni inte lika. Nej, jag tycker det är förskräckligt. Jag vill inte. Men jag menar, det är så småningom så kommer ju kroppen att besegra mig. Det förstår jag ju. När den inte vill längre alls. Men jag vet att jag sa för flera år sedan, jag kände att det här nalkades på något sätt, att jag måste skaffa mig en filosofi för döendet på något sätt. Att jag liksom bara låter, jag kan inte, det är som om man bara följde med en ström istället för att liksom ändå veta var man sätter ner åren någonstans och vad man ror själv. Och jag vill ju helst ro själv. Och inte bara övertygas av det, men ja, jag har väl blivit lite mindre rädd de sista åren. Men har du hittat den här filosofin? Du har ju faktiskt hjälpt Ingmar. Ja, men vi har talat om det också, men jag vet inte. Det någonting har förändrats i mig i alla fall. Jag tycker det enda som som jag tycker vore förfärande, det vore att plötsligt bli en grönsak. Mm. Eller ligga andra människor till last. Att bli en slocknande själsliv måste bo i alltså en kropp där inälvorna allt mer och mer saboterar mig. Det tycker jag att det vore ganska ruskigt. Men det finns ju faktiskt möjligheter. Man kan alltså faktiskt bestämma själv om man vill fortsätta att leva. Och då hoppas jag att jag har så pass mycket sinnesnärvaro att jag kan alltså fatta det beslutet. Att du tar ditt liv helt enkelt. Visst, alltså, och det säger jag, men det är inte någon koketteri från min sida, utan det är för mig en väldigt naturlig avslutning. Att jag kan göra det när jag har så pass mycket vett kvar i skallen. Så att jag har förmågan och möjligheten att planera och organisera det. Ja, jag delar ju den synen, det gör jag alltså. Men det är... Jag är skönt med Ingmar och med min Ulla och sådär, att de kontrollerar mina själsförmögenheter. Jag frågar ju då och då om jag är gaggig. Ja, det har vi lovat varandra. Ja. Så det, som jag sa tidigare här så har vi ju faktiskt kommit överens om det, Erland och jag. Att vi ska kontrollera varandras gaggighetspotential. Intressant. Ja, sen ser ju inte vem som dömer ut vem till slut, och så ligger vi där och skrattar. Ja, det låter ju också. Det gick inte. Men finns nyfikenheten och glädjen och lusten att uppleva nya saker, finns det kvar? Ja, men kan väl vara ledsna, men vi har inte förlorat vår munterhet. Vi var Sigmar eller jag. Tycker jag inte. Vi skrattar mycket. Ja, men det är ju faktiskt nödvändigt. Det är ju den enda
Det är det enda man kan göra däremellan. Så är det att... Så länge man har tänderna kvar. Ja, jag tror även när de har ramlat ur så tror jag att... Skrattar vi ändå? Ja, så får vi skratta ändå. Jag får skratta vi åt det då. Nu ramlar tänderna ur. Nej, men... så jag har alltid hela mitt liv, ända sedan jag var väldigt liten, varit besinningslöst nyfiken. Och min nyfikenhet på alla tänkbara olika nivåer av alla möjliga, för det finns ju olika slags nyfikenhet. Men min nyfikenhet är faktiskt obegränsad. Det finns ju en erkänd sjukdom som heter nyfikenhetsförlust, alltså, som man talar om. Och då tappar man livskraften lite grann. Men du förstår då vilka samtal vi har om två oerhört nyfikna människor som talar med varandra i telefon. Det finns mycket att tala om då. Det är alltså en fantastisk gåva, tycker jag. Och det har vi upptäckt så småningom. Det är någonting som livet har bestått oss. Så är det här att vi får ha den här kontakten med varandra, den här vänskapen. Den här innerliga vänskapen. 4 timmar har gått och jag kan konstatera att ryktet om demonregissören är betydligt överdrivet. Jag mötte istället 2 fascinerande män som skapade en magisk stämning i studion. De som jobbade i studion var trollbundna. De lyssnade andäktigt, fnissade förtjust och fick tårar i ögonen. Vad var det egentligen som hände? 2 gubbar som går lite struttigt, hör dåligt och ser illa. Men i deras magiska cirkel blev kärleken lysande, döden närvarande och livet lustfyllt och smärtsamt. Alla kunde vi känna igen oss. Och när vi skiljs åt, då är jag en smula förälskad.